allesammans och hjärtligt välkomna. Fantastiskt kul att se så väldigt många här hos oss. Anna Sundström heter jag som sagt och är generalsekreterare för Olof Palmes internationella center. Och med mig har jag en eminent gäst, nämligen Jan Eliasson. Och vi har ju i olika samtal här på Globala torget återkommit till de globala hoten som känns allt mer påtagliga, klimatförändringar, krig i vårt närområde, ökat kärnvapenhot, pandemier och en demokrati som går kräftgång minst sagt. Vår världsordning fungerar inte som den borde. Hur ska vi hantera de utmaningar som hotar hela vår mänsklighet? Det här samtalet utgår som sagt från Jan Eliassons nyligen publicerade memoarer Ord och handling. Och ni kan, som min kollega Björn sa, också plocka upp boken, köpa boken och få den signerad av Jan i Palmecentrets monter efter det här samtalet. Men vi tänkte prata om de här globala hoten som vi står inför och fundera lite grann tillsammans, jag och Jan, på om det också finns lärdomar vi kan dra från historien. Och inte minst hur vi också förstås ska finna kraft och hitta hoppet att fortsätta arbetet med att förbättra den värld som vi har att förvalta för våra barn och barnbarn inte minst. Men jag tänkte att vi ändå faktiskt ska börja i slutet av boken, nämligen lite grann i epilogen som heter Vändpunkten mot en farligare värld. För när boken precis var färdig egentligen och skulle tryckas så ställdes världen på ända. Den 24 februari inledde Ryssland invasionen av Ukraina och du Jan, ja, du tvingades skriva om slutet på boken. Tvingades du också omvärdera din syn på världsläget? Ja, det var nog så. Men först vill jag bara säga hur roligt det var att tillbaka i Göteborg. Min hemstad. Jag har besökt 104 länder i världen. Under de senaste 2 åren har jag bara gjort en utlandsresa till Finland. Och att komma hem till Göteborg, det är att komma hem för mig. Verkligen hem. Jag talade just med en person som flyttade in, hans föräldrar flyttade in i den lägenhet som jag flyttade från när jag var 10 år gammal på Solrosgatan. Gissa om det känns nostalgiskt. Jag brukar säga att man ska ha i livet med sig 2 saker. Rötter och vingar. Utan rötter blir man lerös och utan vingar blir man lite fantasilös. Man måste ut och se omvärlden. Så att rötter och vingar, men det karaktäriserar Göteborg. Öppet mot havet, öppet mot världen. Sen är jag väldigt stolt och glad över att vara med en av mina favoritvänner, Anna, som värnar och vårdar arvet efter Olof Palme. Vi kommer ju tala mycket om gemensam säkerhet och den studie som gjordes för 40 år sedan och som du satte liv i igen. Jag skojar med Anna att jag aldrig nått upp till hennes nivå. Hon är generalsekreterare. Jag blev bara vice generalsekreterare. Okej, då går vi till frågan. Jo, Albert Bonnier som är här tror jag. Ringde jag då den 25 tror jag, dagen efter inmarschen. Först kände jag en enorm besvikelse över att krigets ande hade kommit ut ur flaskan. Men sen kan jag inte låta bli att tänka på att min bok var på väg till Litauen för att tryckas. Och där fanns det inte ett ljud om krig i Ukraina. Jag trodde faktiskt att Putin mest hade ägnat sig åt teater Oskar, måste jag erkänna. Och använde det som påtryckning för att få igenom det som han krävde vid jultid förra året. Så jag, då ringde jag och då diskuterade vad ska vi göra. Ska jag lägga en mörkare skugga nu på slutkapitlet som är relativt hoppfull i alla fall, va? Eller vad ska vi göra? Och då sa Abbe, skriv en epilog. Så det blev en epilog på 4-5 sidor. Och jag läste om den igår och tycker att den håller ganska väl. För den är tyvärr ganska pessimistisk på den punkten att kriget ju har fortsatt. Och tyder på att det kommer att fortsätta också.
att kriget allt mer har blivit brutalt på ett sätt som är i dagens värld fullständigt otidsenligt. Vem behöver sådana krig när vi har klimatkris och fattigdomskris, mänskliga rättighetsutmaningar över hela världen, demokrati, kampen. Och sen kände jag också, herregud, det här kommer ju att segla iväg till en NATO-konfrontation, och det är vad det har blivit nu. Och för varje månad har vi sett nya vapen komma in, och så sent som igår fick vi då en påminnelse om att Putin inte har någon avsikt att träda tillbaka, utan tvärtom mobilisera. Och det är inte bara det som är farligt, för det kommer att ta sin tid innan det översätts till militär handling. Men det som är ännu farligare är det som pågår just nu, nämligen någon slags folkomröstning. Jag hoppas ni såg citationstecknen. I fyra provinser eller städer i Ukraina. Och det innebär att Putin kan hävda att han nu har gjort dem till rysk territorium. Och om han då samtidigt hotar med outsägliga vapen mot, om det är ett hot mot rysk territorium, så kan det leda till en ytterligare upptrappning av konflikten. Så att ja, jag kan inte säga annat, Anna, än att jag tycker att detta blev en vändpunkt, som jag skrev i rubriken. En vändpunkt därför att jag tror att jag har, måtte jag ha den med mig. I bakfickan har jag min 13:e version av FN-stadgan. Och här står det klart och tydligt, artikel 2.4, att det är ett förbud mot att använda våld och hot om våld. Och att man ska ägna sig åt fredlig lösning av tvister. Det enda tillfälle man får använda militärmakt enligt FN-stadgan, det är rätten till individuellt och kollektivt självförsvar. Så det är ett brott mot FN-stadgan. Det är ett brott mot europeiska säkerhetsordningen som etablerades 1975, där vi byggde upp det som så småningom ledde till kalla krigets slut och murens fall 1989. De regler som skrevs på 1975, jag var ung diplomat då, de reglerna var ryssarna väldigt noga med. De pratade om respekt av territoriell integritet, de talade om fredlig lösning av tvister. Idag talar Putin inte om folkrätt, utan han hänvisar till någon slags mytisk, religiös, rysk nationalism som inte är en del av de normer som vi måste ha för en fredlig värld. Nu låter jag väldigt pessimistisk, så att det bara beror på att jag inte kan hitta just nu någon diplomatisk väg ut ur detta. Vi måste titta på förändringar som kommer att ske. Kanske i Ryssland. Vi ser redan nu stora tendenser till reaktioner. Men man ska heller inte ha några illusioner om att Putins situation är försvagad. Kanske början till försvagning, men en lång väg att gå. Men däremot har jag hopp att inge på andra fronter. Men det ska inte beröra Ukraina. Ja, vi kommer tillbaka till det. Jag släpper det nu. Vi kommer tillbaka till hoppet. För vi vill ändå avsluta med lite mer hoppfullt. Så låt oss fortsätta kanske att grotta i det här lite mer pessimistiska först. För en del, du var inne på det om liksom de regler som etablerades och den europeiska säkerhetsordningen som etablerades efter kalla krigets slut, och hur de ju ändå kom att prägla nu 20-30 år av liksom internationellt samarbete, och hur vi ser att det nu faller. Och det återkommer ju du till ofta i boken, det arbetet som då gjordes. Och hur du också på olika sätt har bidragit till det arbetet. Finns det någonting i det som du tänker att vi kan använda för att komma tillbaka till den, liksom de kärnvärden som ändå etablerades i och med de processerna, bland annat i Helsingfors och så vidare? Ja, det är klart, vi måste ju komma tillbaka till folkrätten och en fungerande europeisk säkerhetsordning. Vi kan ju inte låta djungelns lag råda. Så även om det ser mörkt ut måste vi bygga på nytt. Jag var ju med om att se den här tendensen ganska tidigt. Jag förhandlade med ryssarna om Östersjöavtalet. Och
ryssarna gick med på väldigt många av våra krav då, 86. Och jag frågade mig, vad berodde det på? Det berodde på att Gorbachev hade en strategi som gick ut på att Ryssland skulle ansluta sig till demokratiska stater, vilket han sa till mig senare när jag träffade honom i Göteborg faktiskt. Då berättade han, tror mig eller inte, att han gick med på det avtalet om Östersjön. Dels för att Sverige och Finland var neutrala, som han sa. Och att han ville ha goda relationer till Norden. Men sen var det ett jätteroligt annat skäl. För att i förhandlingarna så hade ryssarna hävdat att Gotland inte skulle räknas när man skulle dra den ekonomiska gränsen. Utan ryssarna ville att det skulle dras från Landsort och ostkusten. Då sa jag till ryssarna, ni är ogudaktiga sovjeter, ni ska komma ihåg att det är en ö med 50 000 invånare och 92 kyrkor. Och det antecknar de. Så när jag träffade Gorbachev här i Göteborg på en ledarskapskonferens i mässan här i närheten, så frågade jag honom, vad var det som gjorde att du kom fram till det här, att Sverige skulle få det här avtalet? Jo, det var att vi ville verkligen bli demokrati. Det var vår början på ett av många steg för att komma närmare demokratin. Och det andra var att när de drog ärendet för mig, så fick jag klart för mig att den här ön Gotland, de hade ju så många kyrkor. Så jag var ju väldigt stolt över att han hade fått i föredragen detta. Men vad jag vill säga på det här långa exemplet är att det fanns förhoppningar 89 och framåt att vi skulle få en säkerhetsordning som skulle få inkludera Ryssland. Men det gick snett. Jeltsins demokrati var inte det vad ryska folket ville ha. Oligarkerna tog över pengarna och demokrati blev ett fult ord in i Ryssland. Och sen kom då Georgien, NATO-utvidgningen och inte minst Ukraina, Krim-annekteringen. Och sen blev det allt mer infekterat och nu är vi i en djup misstro mellan USA och Ryssland och även med USA och Kina. Så att återställa ordningen blir ett stort och svårt jobb. Ja, men du talar ju om misstron här och jag vet att FNs generalsekreterare Antonio Guterres, han brukar ju också prata om att världen lever av en trust deficit disorder, alltså att det saknas tillit och förtroende. Och det är ju en viktig del, den politiska viljan naturligtvis, men också då förtroendet mellan världens ledare. Och där är vi ju tillbaka på någon slags väldigt extremt låg nivå. Och du nämnde inledningsvis det arbetet som vi ju också tillsammans har gjort kring gemensam säkerhet för att lite väcka liv i det begreppet som etablerades av Palmekommissionen på 80-talet. Och som helt enkelt handlar om betydelsen av att sätta den gemensamma säkerheten i centrum och också insikten om att min säkerhet eller vårt lands säkerhet och trygghet kan inte åstadkommas genom otrygghet och osäkerhet för någon annan eller ett annat land. Och i det så är ju också förtroendet och tilliten helt centralt. Hur kan vi bygga tillit och förtroende i en värld som lider av en så kallad trust deficit disorder? Vilka element ser du i det arbetet? Ja, du har helt rätt att bristen på tillit är så djup så att nästan inga diplomatiska processer kommer igång. Vi ser det ju hela tiden i säkerhetsrådet där vetot stoppar fredslösningar både i Syrienkriget och i Ukraina-kriget. Så att vetorätten är ett exempel på detta bristande förtroende. Men när jag som ung diplomat var med då om konferensen i Helsingfors 1975, då hade vi tre områden som började sätta igång mellan öst och väst. Det var dialog om säkerhetsfrågor. Militärer skulle veta när övningar ägde rum. Telefonlinjer skulle finnas mellan militära chefer. Det andra var ekonomiskt utbyte, handel, kontakter på det ekonomiska området. Och det tredje var, intressant nog i dessa tider, det var mänskliga kontakter mellan öst och väst. Det var viktigt för oss att öppna upp det här blocket,
efter, det var en mur som gick genom Europa då. Vi skulle få rörelse mellan civilsamhället, människor, kyrkor, fackföreningar, civilsamhälle. Så att vi hade en tredje korg, den första korgen var security, tredje var ekonomiska utbytet och det tredje var då mänskliga kontakter. Och det säger jag med en liten, liten undran om det är rätt att idag inte öppna för ryssar att komma hit. Särskilt om de som har andra tankar om vägen framåt för Ryssland. Kulturlivet, forskningen och annat. Men också att vi måste börja ett arbete för att bygga upp samarbete och bygga upp säkerhet på samarbete. Och det är precis det som den här Palmekommissionen ville då 1982 med sin rapport. Jag avslutar min bok, jag tror nästan mitt sista ord före epilogen och Ukraina, det är att världens viktigaste ord är ordet tillsammans. Det finns inget viktigare ord än det. Jag vill säga både på det individuella planet och i politiska termer och i världen. För att dagens problem går inte att lösa av den enskilda aktören. Kan ni tänka er att vi ska ha en nationell lösning på klimatkrisen? Vi ska ha en nationell lösning på migrationsfrågorna? Glöm det. Man kan gå över hela skalan. Så anledningen att jag satsade 12 eller 15 år blev det kanske till slut på arbete i FN, det var att jag kom helt enkelt bara fram till att FN är inte bara något sådant där idealistiskt blott upp i luften så här, utan FN är också det nationella intresset. Ligger i det nationella intresset att bygga upp bra internationella lösningar. Det var därför jag var så förtvivlad när Trump kom till makten i Amerika och sa upp Iranavtalet, sa upp mänskliga rättighetsarbetet, sa upp klimatlösningen i Paris. Det arbete som vi lagt ner på dessa oerhört viktiga existentiella frågor. För han förstod inte att ordet tillsammans är det viktigaste. Inte, som han sa, Amerika först, America first. Så att det vi måste återställa detta i en tid som är farlig nu. Därför att många länder, många människor tänker i termer av att omvärlden är ett hot. Ja, här kommer varor som hotar oss i våra jobb. Och här kommer idéer, demokratier och så vidare. Demokrati. Och här kommer människor, flyktingar och migranter. Och det blir så att omvärlden blir ett hot i en tid när vi är så beroende av varann. Då får vi ett stort problem. Så jag hoppas verkligen att Sverige nu fortsätter att vara internationellt inriktat. Och satsa på kontakter och arbete med andra länder. Också satsa på FN och bistånd och annat. Ja, dit kommer jag. Ja, men vi lever ju verkligen i en tid där många politiska ledare propagerar för att dra sig ur internationellt samarbete, att det snarare ses som en kostnad än en investering, att upprätthålla ett högt bistånd och att vara en aktiv röst i omvärlden och föra en aktiv utrikespolitik. Man inför handelshinder och så vidare och så vidare. Och samtidigt så är vi ju också i en tid när det finns en cancelkultur, pratar man ju om. Det mesta som man inte tycker lika som, det canceleras. Det ska man liksom inte befatta sig med på något sätt. Eller man kan inte ha kontakt och så vidare. Och det går ju liksom emot alltihopa det där som är grundtanken i att vi faktiskt också måste jobba mycket mer tillsammans. Över silos vet jag du brukar prata väldigt mycket om också, betydelsen av att inte jobba i de här stuprören som vi ofta gör, både kanske nationellt men också vad det är en känsla när du kom till FN att man jobbade väldigt mycket i liksom de här stuprören och att vi måste jobba mycket mer tillsammans. Och i det arbetet är ju förstås också civilsamhället extremt viktigt, tänker jag, och också mötesplatser som de här. Men det finns ju också många människor som vi kanske inte riktigt når. Så. Och hur kan vi nå ut bredare? Hur får vi fler med oss? Jag är uppväxt i den här stan och jag kommer så väl ihåg min mamma och pappa som stack iväg på kvällarna till olika saker. Det var föreläsningar på ABF och det var klubbverksamhet, det var fackliga möten, det var politiska möten. Grannen åkte till olika möten som handlade om frikyrkan, kommer jag ihåg. Och det var liksom bubblan utav
någon slags folkrörelse Sverige som växte då. Det här var ju länge, länge sedan, efter andra världskriget alltså. Och jag kan naturligtvis inte be att vi ska försöka återskapa det folkrörelse, den typen av folkrörelse som ju omfattade väldigt många grupper. Alla kunde sina protokoll och kunde föra möten och mötesanteckningar. Men jag tror att vi måste ha någon slags renässans för samtalet och dialogen. Och det lugna samtalet framförallt. En lunch på vårt landställe för 4 år sedan så talade min dotter Emily om för mig att hon har fixat på min iPhone så att jag är med på Twitter. Och så la hon den på bordet, så får du skicka ditt första tweet, sa hon. Och jag var alls inte beredd på detta. Men ja, jag fortsatte med det. Och jag har väl 40 800, 900 nu tror jag. Men vad jag då upptäckte nu, särskilt senaste åren och inte minst under valrörelsen här, det var ett tonläge som var för mig obegripligt. Jag tror att jag nästan aldrig använder överord och försöker låta bli att tappa humöret och så. Men man kan inte uttrycka någonting på ämnen som klimat eller flyktingar, migration, utan att man tror att herregud, vad finns det för motsättningar i våra samhällen? Så att jag hoppas verkligen att även om man har gått igenom en valrörelse som alltid polariserar, men det här tycker jag lite mer än vanligt, så tycker jag det vore skönt om man kunde försöka återuppväcka någon slags insikt om att vi har gemensamma problem, apropå gemensam säkerhet. Vi fick detta fruktansvärda, otidsenliga, vansinniga krig i Europa som stjäl vår dagordning. Den har stulit vår dagordning. Vår dagordning är att bygga upp fungerande samhällen. Att värna om våra barns framtid. Att värna om en värld som är mer harmonisk. Där vi arbetar gemensamt mot klimatkrisen. Där vi kämpar för mänskliga rättigheter och står upp för demokrati. Det är ju det vi måste ge våra barn. Och jag går ut i skolorna, inte så mycket nu som jag gjorde för några år sedan, före pandemin. Och jag kommer hem, Kerstin, min fru, säger att jag föryngras varje år, varje gång, 2-3 år. Ibland till och med 5 år. Så. För att jag blir så glad när jag träffar de här barnen som vill så mycket om miljön, som vill så mycket om mänskliga rättigheter och allas lika värde och fred och krig och fred och vad som är rätt och sant, rätt och fel. Vi måste ju ge dem en dagordning som är den riktiga dagordningen. Så om vi nu är nedstämda, som man antagligen blev om man talar Ukraina och det som vi har varit inne på här, så måste man mobilisera någon slags ny folkrörelse, någon slags renässans av det som byggde upp Sverige. Det som ni, era föräldrar och era mor- och farföräldrar gjorde under en tid då vi i Sverige var ett av Europas fattigaste länder. Och det byggdes upp på demokratins grund, på rättvisans grund och på framtidstrons grund. Och det måste vi återställa. Och det är därför jag tycker den här studien som ni kan titta på, tycker jag, som Anna och Björn och andra gjorde här. Vad är du, Björn? Ja, Björn Lind. Den studien bygger på att ta fram termen tillsammans och hitta olika sätt att samarbeta både inom länder och mellan länder. Och den finns naturligtvis på Palmecentrets hemsida, palmecenter.se, men också på commonsecurity.org, som var den hemsida där vi har samlat allt det material som den arbetsgrupp som Jan också var en del av, som arbetade under men nästan ett års tid med att analysera begreppet gemensam säkerhet och vad det betyder i vår tid. Och också att försöka väva samman det som handlar om mänsklig säkerhet med förstås nationers säkerhet, alltså den mer hårda säkerhetsaspekterna. Men också med de gemensamma utmaningar som vi står inför, som vi har varit inne på i det här samtalet. Och där ju, det finns egentligen kanske 3 existentiella kriser som vi står inför. Dels förstås klimatförändringarna som vi har nämnt, men kärnvapenhotet har vi inte riktigt kanske pratat så mycket om i det här samtalet.
Men vi vet att Putin ju återigen hotar med kärnvapen, så även det hotet blir ju allt mer påtagligt. Och det tredje skulle jag också vilja lyfta fram, nämligen demokratins tillbakagång som vi har pratat om, som är ju själva förutsättningarna för att också hantera de andra utmaningarna. Och jämlikheten naturligtvis, att också öka jämlikheten. I 9 av 10 av världens länder, rapporterar FN, så går utvecklingen, den mänskliga utvecklingen bakåt just nu. Vilket naturligtvis också föder den här typen av populistiska, nationalistiska tendenser. Så det behöver vi också sätta fokus på, och Jan är inne på det. Det ankommer ju faktiskt på oss allesammans att vara en del av den här förnyade och mer ännu kraftfullare folkrörelsen som vi behöver återskapa. Du var lite inne på det här med hopp, för jag tänker att vi ska avsluta vårt samtal med det. För jag tror att det är en hel del som också är sugna på att köpa boken och hinna kanske få en liten signatur i sin bok. Så vi ska avsluta med att prata lite om hopp. Du pratar om ungdomar och unga. Jag vet att det är en sak som du ofta lyfter fram och som du också i din bok lyfter fram som hoppet. Andra liksom ljuspunkter som du ändå ser på horisonten. Innan jag går in på det så kommer jag tänka på det du sa om att man måste mobilisera alla kring de här uppgifterna. Och då har jag något som jag ofta tänker på, nämligen att ingen kan göra allt, men alla kan göra något. Man måste liksom mobilisera varje människas möjligheter att påverka. Det handlar om inte att jag ska påverka i säkerhetsrådet att gå med på en lösning som Kofi Annan föreslår om Syrien. Utan det handlar om att hjälpa ungdomar, särskilt flyktingar, att läsa läxor eller hjälpa en person som ligger illa till i psykiskt eller annat. Det finns så mycket omkring oss hela tiden. Alltså om vi får en slags känsla av att vi måste förena alla. Jag säger att FN kan aldrig bli starkt om inte bara regeringen stöder det och parlament och internationella kollegor, utan FN behöver näringslivet, FN behöver civilsamhället, FN behöver forskning och varje enskild människas stöd för att de här idéerna i stadgan ska kunna leva och bli verklighet och inte idag glömmas. Men jag nämnde ungdomar som en anledning till hopp. Jag vill nämna en annan grupp som är hälften av mänskligheten, nämligen kvinnor och flickor. Vi ser en fruktansvärd situation för flickor och kvinnor i Afghanistan nu. Men jag vill säga, under mina 5 år som vicegeneralsekreterare såg jag framsteg efter framsteg i stora delar av världen. Jag reste i Afrika och träffade kvinnliga ministrar, men också de som dominerade handeln i Västafrika och så vidare. Jag träffade 34 kvinnliga statschefer och regeringschefer under min tid som vice generalsekreterare. Jag räknade ut efteråt. Jag tog med mig kvinnor i mina förhandlingar, även om jag inte såg några kvinnor på andra sidan, när jag medlade i krig och konflikter. Och de förde in verkligheten i förhandlingen. Effekten för barn, effekten för vatten i byn och så vidare, till de här ofta cyniska herrarna som satt vid bordet. Och jag kände kraften som kom från dem. Så jag tror att en av de största dynamiska faktorerna idag är att den globala frigörelsen av kvinnan över hela världen. Vi har kommit en bit på väg i Sverige, men överallt behöver det göras steg framåt. Och om också männen ställer sig 100% bakom detta, så är det min största anledning till hopp. Det är det första egentligen, jag sätter det allra först. Det andra är barnen och unga. Tack för det! Jag såg att det var väldigt många män som applåderade här, bara, ska ni veta. På engelska blir det mycket bättre. The emancipation of man, alltså man på engelska. Det är både män och kvinnor. Så ska det vara. Förresten måste jag berätta om min son Jonathan, min barnbarn Jonathan.
Han lärde sig av min son Johan de 17 hållbarhetsmålen som jag var med och förhandlade. De sitter här, ikonerna. Sexårige Jonathan lärde sig dem. Och Johan ville testa om han kunde dem när han kom ut. Nu kan jag dem, sa han. Ja, vad är nummer 6 då? Ja, det är vatten, sa Jonathan. Vatten till alla barn, så ska dricka rent vatten. Bra, sa jag. 5 då? Det är jämställdhet. Ja, det är lite svårare. Men, jo, jag vet vad det är. Det ska vara rättvist mellan damer och herrar. Så att det tredje hoppet är kunskap. Alltså kvinnor, unga, kunskap, forskning, innovation, idéer, nya idéer för stadsbyggnad, energi, transporter. De här målen kommer aldrig uppfyllas om inte vi utbildar och har kunskap om hur det ska gå till också med forskningens hjälp. Här är våra svenska universitet en jätteroll, och ni ska uppmuntra era barn och barnbarn att plugga och plugga och plugga och gå vidare så att Sverige har en kunskapsbas och bidrar till en bättre värld, för vi behöver den kunskapen. Nu flyter allt samman också. Miljöfrågor kräver ju enormt mycket kunskap i naturvetenskapliga frågor till exempel. Och de blir ju mer och mer politiska. Det fjärde, jag höll på att säga det sista, jag vill inte säga sista hoppet, men det fjärde är naturligtvis för mig internationellt samarbete. Att vi förstår, ja, vi ska vara kritiska mot FN:s säkerhetsråd som lägger in, där de lägger in veto. Ja, vi ska vara kritiska mot att det är för mycket byråkrati och att vi inte sätter problemen i centrum utan byråkratin i centrum. Ja, jag känner den kritiken, jag talar den tydligt. Men idén om att vi ska ha ett gemensamt ansvar för världens säkerhet, för världens utveckling och mänskliga rättigheter, och att den är nedskriven i en stadga som binder alla världens stater, det måste vi kämpa för. Jag är så stolt när jag var ordförande i generalförsamlingen, så var jag med om att förhandla en formel som jag var helt förvånad över att så många gick med på. För det var Kofi Annan. Det låter som name dropping här nu, men han sa att du måste ha en kortare mening som samlar ihop allting, vad det här handlar om FN. Och då gjorde vi en mening som låter så här: det blir ingen fred utan utveckling. Det blir heller ingen utveckling utan fred. Och det blir vare sig fred eller utveckling utan respekt för mänskliga rättigheter. There is no peace. Nu ska jag testa det engelska. There is no peace without development. There is no development without peace. And no peace and no development without respect of human rights. Det vill säga att det är tre pelare. Och om en av de här pelarna är svag, fred, utveckling, ekonomi alltså, mänskliga rättigheter, då blir helheten svag. Så vi måste arbeta för både fred, utveckling, rättvisa i världen och mänskliga rättigheter på demokrati på en gång. När vi klarar det på en gång, då har vi ett bra internationellt system, men också bra nationer där vi kan leva i harmoni tillsammans. Sluta som en predikan, jag är ledsen. Jag tror ingen annan är ledsen för det faktiskt. Naturligtvis ska ni få applådera, men vi ska också tacka, för vår tid är till ända. Vi ska ha lite tid att också förstås sälja boken och signera boken. Så kom bort till Palmecentrets monter som ligger på höger sida här precis bakom där ni nu sitter allesammans. Vi är som sagt inte alls ledsna att du predikar lite grann. Tack för att du ger både kloka råd och delar med dig av dina erfarenheter, men också ger oss lite hopp. Och det tycker jag verkligen att man får när man också läser den här boken, därför att man får perspektiv. Det bidrar du med i den här boken. Det kan kännas som att den tid som vi lever i är svår, det är den, men vi har också tagit oss igenom tidigare svårigheter, och de får man också lite liksom inblick i genom att läsa din bok, och man kan dra lite lärdomar av det. Så tack allesammans som kom hit, men förstås ett extra och väldigt stort tack till dig, Jan.
Ja, men vilket spännande samtal. Stort tack Jan och stort